Hej och välkom... Du är dum i huvudet. Välkomna ska ni vara. Till Figwhip. Ett helt nytt avsnitt Fortnite här på kanalen. Jajamän, där Figgen tycker att det är roligt att attackera små oskyldiga whippitar. Liten jag, oskyldig, nej. Hallå, liten jag. Du sa att det var små oskyldiga. Nej, inte små, jag sa liten så här. Ja. Liten oskyldig. Nej, jag sa kanske små. Jag kommer inte. Skitstocksa gott! Välkommen ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på vår kanal. Ja! Kanal. Shush mig i röva. Så får man inte säga att folk, men det är ett uttryck. Det är helt korrekt. Det är det faktiskt. Hur mår du idag? Idag mår jag bra. Hur mår du idag? Vad bra. Att du mår bra idag. Där är du. Hjälp! Sluta attackera min Terminator. Byggnad. Hjälp. Okej. Jag tar och hila lite här så länge. Där är du. Hej, hej. Jag var inte beredd på. Jävlar. I am robot. I am Robert. I am the Robert. Ah, den gubben går inte, säger jag. Vet du vad som inte heller går? Och bygga en trappa där den jävla trappa! Trapp. Det är roligt att skjuta. Wow, där var det ju. Dö, ditt gamla rövtratsbarn! Oj då, du är så aggressiv! Han är så aggressiv. Nu sticker vi till farmen, gott folk! Nej. För naken Janne. Där är farm. Naken Janne på farm. Wow, du har inte dragit i farmen Janne. Nej, det har jag inte. Shit. Pommes frites. Fan, ah! Vad är det med pigg? För det! Helvsicke! Det är roligt. Ja, det var ju inte det. Ni tar ut i farmen. Du skulle inte i farmen! Det ska jag, men jag skulle sticka till farmen efter jag hade hittat den här jävla laman. Och så kommer du döda mig. Ja. Är det mitt fel? Döda? Ja, det är det ju faktiskt. Bokstavligen ja, ditt fel. Ja. Du får väl ta de här två lamorna här borta i farmen då. Det får du, ja. Kränkt, whippet is kränkt. Det är helt sprukt. Bästa tejpen är whippet än kränkt whippet. Ja, visst. Frågan är om jag ska ta harpungan. Ta det du. För den är så jädra rolig. Ja, jag ska ta den och ska äga upp till brygga det gamla med här. Du är så grå. Vart är farmen nu då? Där borta. Vi ska bråka på farmen. Vi ska bråka på farmen. Ja, hade jag haft ett shotgun hade jag blivit lycklig. Det hade gått snabbare att dö. Nu dumpar jag min rocket launcher eftersom jag är så snäll idag. Ja, men då kan jag ta upp den. Nu kan jag ta upp den. Köpt den. Det skulle vara nice att kunna hit och ha ett sätt att ta sig snabbare fram i playgrounds. Jag förstår att de inte vill lägga in sådana jumpy paddies och skit i... Vanliga matcher, men i playgrounds, gott folk. Ja. Kan ni inte separera lite bättre på speltyperna? Helt korrekt. Nu har jag mitt shotgun. Är du nöjd nu då? Nu är jag nöjd. Harpungan. Ta den! Ta den, Figgen! Jag har tagit den. Ja. Jävla tomatodling då. Tomatodling med Figwhip. Nej!
det HS:et också, varsågod. Jag fattar inte varför det tar så satans lång tid att byta vapen efter man har... Whoopsie! Aj! Aj! Det där gjorde jätteont, Vipit. Ja. Det var rätt roligt faktiskt. Det var det faktiskt. Om man tycker sånt. Du ska inte få ta mig nu! Ta mig nu! Sluta nu, inte roligt. Där är... Jag gillar. Wow! Ja, kan väl jag också göra det. Gör det du. 2-1. Ah! As. Du är ett litet as. Ja. Du vill ju bara pilla med harpunen på mig. Ja, kanske det, kanske. Pilla med harpunen. Yeah. Oh, träffar jag där? Nej. Nej. Den gör 75 i skada, den jävligt. Det är ju ont. Det är ju jätteont. Det gör jätteont det. Var tog du vägen, den lilla, lilla apa? Ompa, ompa, faller alla. Ursäkta. Team? Vad gjorde jag nu? Vad gjorde figgen nu? I hear you, but I don't see you. Du satt ut en fälla, ditt gamla tratt. Ja, det gjorde jag. Sluta upp det där! Sluta upp med det där. Sluta upp. Fan, du är ju över mig ju! Joho! Tror du skulle komma ut här genom dörren? Jag var faktiskt helt säker på att du skulle komma ut där genom dörren. Det blir inget. Aj, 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 aj! Puff! Puff, puff. Sluta styla. Jag kommer sluta illa för dig. Ja, jag kommer dö. Men det gör ingenting. Sitt bara på McDonald's, dricka vatten. Aj! Hmm. Jag byggde in mig själv. Bra det. Gösta! Vad sa du? Gösta så här. Ja. En morfar är till Gösta! Åh, skallbarn. Jag gillar ju harpungarna för att den drar liksom upp dig. Det är lite roligt, tycker jag. Nu drack där. Ska du ta mig i luften? Jag vet att du vill. Jag vet du vill. Aj, nej. Jag trodde du skulle harpuna. Han! Ja. Jag tror jag träffar dig dock. Ja. Ja. 96 HP. Jag är bula. Oh! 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 Aj! Ah, yeah. Kom iväg igen. Jag hör dig, Kampe. Åh, oh, Whippet ont. Ja, men du, gullig. Ändå. Du har sån jävla flytet. Du ska han säga? Du ursäkta? Ja. Vart var flytet där? Du blev outplayed, my man. Jag bytte till själva vapen. Helvete!
Kan jag inte bara få fram fucking harpongannen när jag trycker på harpongannen? Nej. Tydligen inte. Den är jävla konstig att arbeta med den här pistolen alltså. Är det som är harpongunnar? Harpongannen. Eftersom den har någon sorts cooldown. Var är du? Där är jag. Hej hej. Jag vet inte ens vart det var. Långt åt Fanders är det någonstans. Där. Fan! Woo! Jag blev fucking slagen åt Fanders. Men ofta inte den där en träff! You're the basement. I'm the squat mask. Whap! Vad fan det där du? Hur gör han bland er? Här upp! Jag flyttar med ett steg åt höger. Det hjälpte inte. Nej. Jag skulle flytta två. Ja. Ja, oh, för fan. Fy fan, Gunnar! Ja, just det. Den här jäkla kistan, ja. Ursäkta. Exquise me. Oj då, det är lät inte bra. Någon typ av gasläckage. Gasläckage på fig whip. Yeah. Men för helvete. Hallå då. Ja, det där kunde jag ha slutat i en olycka. Jävlar! Hoppade du in i din egen raket? Det där var jävligt snyggt faktiskt. Ja, det är tur. Men tack. Ja. Du hjälpte till. Nej, det var det jag inte gjorde. Du vet inte ens vad som hände. Det är det som är så helt underbart. Ja, men jag träffade dig med harpungan och drog ner dig i explosionen. Ja, du drog mig rätt in i min egen granat. Helt underbart. Wunderbara, upp oss bara. Barbara! Aj, vad ont det där gör alltså. Ja visst. Det är sinnessukt. Sinnessukt. När jag skjuter den där, då tycker jag att det är noll splash damage. Här är liksom ett halvår bort. Hallon! Ett ljusår bort. Hallon! Hallån! Hallån på dig! Nej, alltså för helvete spel! Skärtäng! Ja, det kan de göra. Skärpa sig bara. Skärp. Oj, fel vapen. Ja, tack, jag hörde. Inte kvar längre, ditt jävla med här. Vart är han nu då? Säger inte jag till dig. Hoppa! Pappa! Aj, aj, aj. Oh. Men vad fan gör jag? Jag bara, undrar om jag kan bygga här. Nej, men vad fan kan jag inte bygga här för? Jesus Christ. Ibland så lurar jag fan på det alltså. Where you at, bra? Where you at, bra? Lite överallt. Nej. Varsågod. Varsågod. Varsågod.
Din jävla flyt du har! Ibland så... Ibland så vill pelletsarna dit de ska. Hallå, så. Ja, du. Vad ska man säga? Aj, kan man säga? Ja, det kan jag också säga, för jag har skitont! Och jag stör mig att jag missade första hagelskottet där efter raketskotts... Tjosan. Vad ligger det för guldigt här då? Ja, det var den där jag lämnade. Where you at, ni... bra? Tog jag tillbaka med rocket launcher? Mm. Det gjorde han! Det gjorde han faktiskt! Hörru, hia häxan, vart är du? Hia häxan, gott humör. Det... Bästa Bamse-avsnittet ever, för övrigt. Bamse i trollskogen. Oh. Ja. Det går ju att diskutera. Jag sa inte det. Det var så det lät på det här. Oh. Här är kista. Ja. Åh. Oh. Question is, where are you? I en silo. Silo? I en silo, silo. Skicka skudd med sil, vet du. Rätt skatten på det. Satt jag och hilade. Ja. Jag tycker. Nej, inte så kul va? Har du två? Nej, den här laddar om ganska snabbt. Va? Men vad är det här? Vad är det för jävla, vad är det för jävla granatkastare du har? Jag tror den är guld, det är därför. Nej, rätt vapen, please. Jag har en guldfärg. Ja, men det har jag med, men jävul vad den laddar om snabbt. Ja. Men tycker. Ja, den kanske laddar om så snabbt. Det här var helt sjukt. En missilsilo. Oh, aj, aj, aj. Vad tur du har där då. Aj, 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 aj. Puff. Puff. Nu dör jag. Aj, ditt huvud smakar inte gott. Det är det är dagens sanning. Ja, det är det faktiskt. Fan då. Din gammelt. Din gammelt rött. Jag hade för övrigt slut på bygg där ett tag. Ja. Sluta vad du bråkar nu då. Gud vad du bråkar nu då. Oh! Aj, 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 aj. Vad gör du eller? Skutt dig! Ja, det där förtjänar jag. Ja. Aj, aj, aj! Hur mycket jävla... Du vet. Din gamla arseltratt. Vart är du nu? Där är du. Nej! Du fick lite ont där va? Ja. Bara lite. Bara lite. Hopp, det var där huset borta. It used to be a building over there. But it's not anymore. Jag vet du vill! Wow! Ja. Tänker jag om jag bygger här nu. Tänker du då? Nej. Det kan sluta illa, Whippet. Jag vet, men det var roligt i alla fall. Ja, superkul. Superkul på Fake Whip. Yeah. Jag kan inte låta bli att säga yeah heller, trots hur stor jag är.
Yeah. Jag är så. Yeah, yeah. Wow, wow. Snart rasar mitt liv ihop. Var är du? Jag hör dig. Men jag ser dig inte. Frisk tumör. Hej. Whippet är en gammal gris. Men tack om nu så gärna. Din hjärna lever bättre nu. Gör det. Så tog du fällan jag ville ha. Åh nej. Ja. Ser du sugen du är på att fälla upp mig? Ja. Åh nej. Så svinig. Jag hade ingen mer bygg. Schweinhund! Sa vi sista killen? Nej, det har vi inte sagt än. Aj, jag, då tänkte jag det i huvudet. Tänk inte så mycket i huvudet, Whippet. Aj! Ja, där är du. Buske! Så, nu har vi sagt sista killen. God fall! Tack så mycket för att ni tittade. God folk, tack för att ni kollade på oss. Mm. Allt är lika trevligt. Mm-hmm. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Ja! Kommentera. Mm-hmm. Vad tycker ni bäst om? Tomat eller gurka? Ja, nej, jag vet inte. Skriv hashtag Whippet om ni har sett ända hit. Yeah! Och så vidare. Sånt. Du skulle avsluta nu, Whippet! Jag vet, jag ska avsluta, jag ska bara... Dräpa mig. Jag dödade en gång bara. Lycka till med döden. Aj, aj, aj. Haha! Jag pillar på dig. Haha! 8, 6 år. Ja. Du ville spränga mig. Ja, men jag såg på dig. Sen insåg jag att jag inte hade något bygg så jag vågade inte chansa. Gott folk, vi ses imorgon. Hej då! Hej då!